efter ett dröjt spelminut fick Lillehammer en spelare utvist och den röda armé från Fredrikstad fick en gyllen chans. Gott spel i övertal och storskorer nummer 10 Kyle McDonough får pucken. Och kanadern ordner 1-0 enkelt och grejt. Begge lag tappte förrige kamp och spilte försiktigt och kedlig i begynnelsen av första perioden. Men någon chans var det ju och det till hemmelaget först och främst och de var stora. Här Jon Erik Olsen men utanför och över. Andra perioden startade bra för fjorårets Norgesmästare. Per Martinsen skjuter men keeper är heldig, men Lillehammer bara fortsätter. Per Martinsen får efter vart en ny chans och då blir det 1-1 efter 2,5 minut. Och Lillehammer fortsatte att pressa rätt från dropp. Tor Nilsen är på plats föran buret och ger ledelse 2-1. 2 minuter för pause får Lillehammer pröva sig i årtal. Trond Magnussen till Svein Enok Nørstebø och han ger 3-1 till Lillehammer. Bara en minut senare, stjärnen i övertal denna gången, Örjan Løvdahl till Morten Finstad. Han reducerar till 2-3. Tredje periode startet med ett stort hjemmepress. Fra dropp gör Rune Hansen allt alene, 3-3 och utligning. Stora chanser i bägge ender efter detta. 3 minuter för slut, Kyle McDonough missar. Fredrik Jakobsen ordrar 4-3-ledelse på returen. Och så falt avgörelsen. Rätt fra dropp, Lars Håkon Andersen avgör kampen med detta skuddet. 5-3 till hjemmelaget. Och med nok ett mål i slutsekunden blev det till slut 6-3. Och resultaten från den 22:e serierunden, Trondheim Spektrum Flyer.